Ja en match som många här hemma i Sverige kommer följa det blir såklart Malmö FF mot PSG och konungens återkomst till staden. Slatan kommer till Malmö och han har hyrt hela Stortorget Daniel. Mm, stämmer, mm. kanske ska öppnas om till Zlatan-torget, men det, det kanske blir så om några år först. Vi får se om det reses en staty eller inte eh, på Stortorget av Zlatan. Men eh, vi ska börja prata om den här matchen. Eh, Malmö FF off season just nu. Mm. Hur står det till med, med de blå? Alltid lite frågetecken när eh, lagens ligor tar slut tycker jag. Eh, Malmö har dock spelat en kuppmatch här för några veckor sedan. Man vann mm. 5-0 mot mediokort eh, motstånd. Mm. Eh, dock verkar Arnason, eh, bästa mittbacken, eh, missa. Han är avstängd. Mm. Så det är klart. Eh, mm. Det verkar tveksamt det, även med Paconate. Och vi vet ju att Paconate har gjort det bättre än Jutun mm. på den här vänsterbacksplatsen. Så att det är risk att två utav fyra ordinarie backar är borta. Och det är ju verkligen ingenting man vill ha mot ett så bra lag som PSG. Nej, verkligen. Och PSG då, eh, där är läget så att Marco Verratti är confirmed out från den här matchen. Jag läste precis innan vi började spela in här. Eh, det var ju lite hopp, eller det fanns lite hopp. Eh, men man vill inte riskera någonting. Eh, Di Maria, dock fortfarande tveksamt. Det, det ska man ju såklart hålla koll på den här matchen. Eh, Zlatan kommer såklart att spela från första stund. Eh, det man kan säga då, eh, Paris i gruppen får det ju tufft att komma i i Madrid. De får hoppas på att de förlorar borta mot Shakhtar och att de således har chansen då inför sista matchen. Jag har faktiskt spelat PSG här minus 1,5 inför och det är lite på grund av att Malmö FF är off season. Jag har hört, fått uppgifter om att spelarna kanske inte är 100% fokuserade fortfarande. Du vet också om att det är många spelare som är i kontraktsdiskussioner. Alltså Malmö håller på att sälja spelare. De håller på att planera inför nästa säsong. Det kommer ju hända väldigt mycket med, med, med den här truppen. Samtidigt mycket rykten kring Åge Hareide. Vad han ska göra. Hur, hur han, hans framtid ser ut. Och jag tycker att det är lite för mycket samtidigt som så klart är stor. Jag har sett Malmö FF så här, alla matcher här på hemmaplan, även förra säsongen i Champions League mot bra motstånd. De har gjort det helt okej. Okay. De gör det ju ofta bra hemma. Men att PSG vinner med 2-0 här, det är jag ganska säker på. Jag tror att Zlatan också Slätan är så sugen på att göra ett mål. Så jag spelade PSG minus 15 till 1,90 här. Mm. Tänka på det här också att planen får man också kolla lite på. Det har ju snöat mm. här i Malmö de senaste dagarna så att, eh, håll ett lite vakande öga på hur planen ser ut. Mm, jag såg ju rapporter från Anders Lindlöv som har, som har koll på planen. De hade rullat ut någon matta. Det viktiga var att det inte blev för hård packning tydligen mm. från snön. Eh, då skulle det kunna skadas. Just vätan ska i alla fall inte vara något problem. Vi får väl se, men han var i alla fall optimistisk. Mm. Jag får lita lite på honom så här långt i alla fall. Um, men vi tar oss vidare här på onsdagen så har vi en intressant grupp. Den med Juventus, Manchester City, eh, Manchester Gladbach, Sevilla. Och det är eh, Juventus City i topp. Men hur, hur, hur är status på Manchester City? Ja det är sådär. Eh, saknar ju David Silva återigen i helgen och han är fortfarande tveksam. Backlinjen såg stabbig ut och man förlorade i 4-1 hemma mot Liverpool. Kunagwero var då tillbaka, spelar väl en 70 minuter, och gjorde också mål. Mm. Kanske är lite förbättrad med den matchen i kroppen dessutom. Men totalt sett finns det mycket osäkerhet kring det här City. Ja och deras prestationer, vad säger de? om de så här långt i Champions League? Har varit väldigt blandade. Mm. spelar till exempel inte bra hemma mot Sevilla och vann den turligt. Var bättre på bortaplan när man kontrade sönder Sevilla totalt. Mm. Så det har verkligen varit upp och ner i Champions League. Och Juventus då? Gruppsituationen är som så att Manchester City har 9 poäng, Juventus har 8 poäng, skuggar precis bakom. Tror du att lagen är nöjda med ett kryss här eller går de för seger? Kan vara, eh, inte helt iskallt med ett kryss. Om vi tar till exempel för Juventus del, då skulle de få nio poäng. och Skulle Sevilla vinna i morgon då mm. så, så måste Sevilla vinna med minst två mål mot Juventus hemma för att gå vidare. Alltså Juventus går vidare även med en uddamålsförlust i den sista matchen. Så det eh, finns vissa argument för att eh, krysset är okej okay för båda. Här? Mm, det blir ingen överspel i den här matchen från din sida? Nej, inte innan jag har sett något uh, några andra tendenser live i alla fall. Men det är lite annan situation då i Gladbach eh, Sevilla där hoppet fortfarande lever? Mm, det gör ju det. Och det är ju så att uh, det här är två lag som båda verkligen måste ta tre poäng. De slåss ju framförallt om en Champions League-plats men i, i värsta fall vill man gå till Europa League och mm. nej, krysset här är inte speciellt roligt för något av lagen. Dessutom är ett två offensivt balanserade lag. Gladbach bytte ju coach här efter ett par omgångar i ligan och spelat mycket fredligare och offensivare efter det. Sevilla är ju alltid bra offensivt, det vet vi. Gamero var till exempel skadad i hemmamatchen mot City men han är tillbaka nu igen och det är viktigt för Sevillas offensiv. Mm. Så totalt sett tycker jag att det är två offensivt balanserade lag. Båda måste vinna och jag spelar då över 2,5 mål till 1,82. För att avsluta så måste vi ändå nämna Real Madrid här. De åker till Ukraina, möter ett Shakhtar Donetsk som var bra mot Malmö FF, går bra i ligan. Men vad är det egentligen för Real Madrid som, som åker till Ukraina med 4-0 i baksätet? Det är mycket skriverier nu med att det inte funkar med truppen och Benitez. Mm. Framförallt är det väl Ronaldo som har sagt antingen Benitez eller ja mm. till president Peres. Och nej, Uppenbarligen så är det, har det i alla fall varit mycket turbulens i Real Madrid. Det är svårt att sitta här i Stockholm och veta hur, vart skutan är på väg i Real Madrid. Om mm. de har löst det, och de har diskuterat här, på väg åt rätt håll. Mm. Men innan man har sett någonting så måste man i alla fall sätta ett litet frågetecken mm. för hur truppen mår. Dock brukar de här spelarna vara så professionella att efter den här förnedringen mot Barcelona så blir jag inte förvånad. Det finns mycket revansch kvar. Så att, Men är trots eh, allt vinner skallar Ja och Tjackna har faktiskt två eh, viktiga backar. Två av fyra backar är mm. avstängda. Så att det finns frågetecken även i tjakten. I mm. Dario Serna och uh, Alexander Kucher är borta i den här matchen, uh, Skavläget i Real Madrid. Känner ni till, har ljusnat. Det ljusnade ju till El Clasico. Marcelo tillbaka. Vi såg också en James Rodriguez som har spelat ett par matcher nu, dock inte i matchform, men ändå, Och så Benzema fick ju starta på topp. Det här avbräcken för Shakhtar och att skadeläget, jag tror ändå på revanschlusten, alltså att det är någonting positivt, gör att jag, jag tror ändå att Real Madrid knyter upp säcken och vinner borta mot när när Jag spela ett rakt seger till oddset 1,85.